Nu skulle vi titta vilka kvistar vi hade också, va? Vet ni vad det är för kvist ni har? Jag hade väl en björk. Jag har knoppar. Ja. Jag har inga knoppar. Och hur ser björkens knoppar ut? Jag har inga knoppar. Nej, men jag vet att jag har en björk. Jag har en sälj. Jag har en pinne. Eller en ide. En björk. Ja, det är hamburgare. Det är lilla björk. Jag har en sälj. Också lilla björk.